Det som sagt, när man står på Arlanda så är den anledningen vi vill återvända till era ursprungsplatser. Rätt upp stolsryggade bord, en upprätt position. Återigen man noga med handbagaget. Ni placerar det på golvet in under stolen framför er, alternativt över bagagehyllan. Datorerna, stänger av detta, lägger datorerna i detta handbagage och slutligen också spänner fast era säkerhetsbälten när rätt upp stolsryggar och bord igen upp rätt position. Påminner om man reser vidare inrikes och man har checkat igenom sitt bagage till slutdestination i Sverige och man reser med SAS eller med någon av våra samarbetspartners, då kommer vi se till att bagaget dyker upp på slutdestination. Reser man med något annat flygbolag så måste man ta sitt bagage från den internationella delen av Arlanda för ni check-in på inrikesterminalen. Ladies and gentlemen, landing shortly, please raise your seat back and change to another position. Also, please stow all your hand luggage under the seat in front of your individual compartment. Turn off your computer and please fasten your seatbelt. For information, if you are traveling further on, domestic in Sweden and your luggage has been checked through to your final destination, and you also are traveling with SAS, our one-hour well-connected partners, we will ensure that your baggage will show up on your final destination. Thank you.